Nej, det är inte advent. Men snart. Och då blir det på församlingsfakultetens YouTube-kanal Advent Special. Under adventstiden, veckorna fram till jul, kommer varje vecka ett antal avsnitt som knyter an till adventstiden och förberedelserna inför julen. Det blir korta betraktelser, det blir lite längre föredrag och ett och annat klipp som dröjer kvar vid höstens tematik om en kristen människas frihet. Följ med oss då i adventstid. Klicka på prenumerera i YouTube-kanalen för att hålla dig uppdaterad om nya klipp. Under adventstiden kommer också det fullmatade julnumret av vår tidning Hälsning. Den går ut till prenumeranter och ger du en gåva så blir du automatiskt prenumerant. Gör det under november månad och du får den här hemskickad utan någon extra kostnad. Till exempel genom att ge en gåva till swishnummer 123-100-8457. Glöm då bara inte att förmedla din postadress så att du får den hemskickad. Väl mött i adventstid!